på väg. Ja, och så var det planens fel den här gången. Den studsade upp helt fel för honom. Det var rätt beslut att sätta den bollen i djupet som han hade tänkt. Nej. Vad hände där? Didi spelar fram bollen till Pelé. Otäck situation, för det är inte långt ifrån att det blir så att man kommer åt Pelés ben. Nej, och det är väl Sigge Pauling här igen, tror jag, som har räddat nu en 2-3 gånger här inne i straffområdet. Bra, mycket bra defensivt arbete han har gjort. Svensson är för långt bort ifrån den situationen. Och det är utökat för Brasilien, 4-1 Zagallo. Och det är ytterligare ett mål som man mer eller mindre ger bort. Ja, det är också en där situation i matchen som man tror att Sverige ska vinna 8 av 10. Och istället Brasilien har vunnit många av de här motläggen, eller vunnit flest av dem, vilket de inte ska få göra i den här matchen. Sverige ska vara tuffare och starkare i de här närkamperna. Och det här målet ska vi absolut inte åka till på det här viset. Brasilien kunde kunna spela sig till ett annat mål, för vi vet hur duktiga de är i sin offensiva spel, och de skapar ytor, de skapar mållägen. Men inte såna